kan du ta mötet torsdag klockan 11? 11? 11? Ja, det är tjockt då. Säg 12. Ja, det är inte helt omöjligt. Jag ska checka det då. Det sprack med 11. Han föreslår 12. Men det går inte. Ja, vi kan väl säga 2. Du vet, det kan inte jag svara på. Det får jag ju checka med han. Ja. –22.30. –Då bovlar jag. –Då bovlar du.